Service. De hade danser på vardagen då, på somrarna, när folk skulle, studenter och så vidare, kom hit. Och då hade vi spelning där, och då bjöd vi in New York Contemporary Five där på dansen och spelade. Och då blev vi ju totalt... Sen fick vi aldrig mer spelningar där, men det är Contemporary Five. Vi brände våra skepp alltså, så att säga, inom dansbranschen. Vi insåg att det gick inte längre att kompromissa, för folk var klaga när man spelade solo och sådär. När man ville spela Milestones och sådär, så tyckte de inte det var roligt. De ville ha den ena röd, den andra vit eller något sånt där, alltså, till dansen. Då la vi ner det. Men som sagt, New York Contemporary Five, nu ska vi... Där var sådana berömda som Don Cherry och John Chikai, som vi förut har talat om här. Han var med och spelade en altsax där. Han har spelat tenor med Kresten och Mattias. Mattias finns på YouTube, ni kan se när de spelar. Och sen var det på tenor där, Archie Shepp bland annat. Och då, den här låten heter då Blues for New York Contemporary Five. Thank you.
Vi skulle stanna kvar. Istället för att gå och köpa korv så spelade vi in en ballad som heter Ruby My Dear. Och då gick det till så att de hade en mick framför basen och så stod jag åtta steg bakom ungefär när vi spelade in den. Och då blev det bra ljud. Så Ruby My Dear. Should we speak to someone?